Hej och välkomna till denna film som ska handla om kvalitativ analys inom naturvetenskap. Inom den analytiska kemin skiljer man på två huvudtyper av analyser. Vi har den kvalitativa och den kvantitativa analysen. Den kvalitativa analysen besvarar vad en blandning eller ett ämne innehåller, medan den kvantitativa analysen besvarar hur mycket det finns av det. Dessa två analyser kompletterar varandra väl, men i denna film kommer jag att ta fokus på den kvalitativa analysen, vilka metoder som skulle kunna finnas och ge exempel. Alltså, med hjälp av en kvalitativ analys berättas det vilket ämne vi har att göra med. Det finns olika metoder för hur man kan göra det. Det första jag tänkte ta upp är reagens. Ett reagens påvisar närvaron av ett annat ämne genom att reagera med det. Ett exempel som jag tänkte visa här är när vi ska påvisa förekomsten av kloridjoner. Där vi har den här blandningen nära, som ni ser här, det var egentligen en lösning med kloridjoner i. I den här tillsätter vi silvernitrat. Silvernitratet är ett reagens på kloridjonerna eftersom silverdelen i den här reagerar med kloriddelen i den här och bildas silverklorid, som då är den här vita fällningen vi ser. Alltså kunde man med hjälp av silvernitrat påvisa förekomsten av kloridjonerna i den här till början ofärgade lösningen. Vi kan titta en gång till. Vi ser att det är ofärgat. Här är vi kloridjoner. Påvisas genom att sätta till silvernitrat. Silverdelen reagerar med kloriddelen och bildar silverklorid. En annan typ av kvalitativ analys är elektrofores. Och det här elektroforesen har flera olika användningsområden, men bland annat kan man analysera skillnader av DNA. Vi kan ta som ett exempel att vi kommer till en brottsplats och där hittar vi DNA som vi tror kan tillhöra mördaren. Vi har också ringat in ett antal misstänkta och har samlat in deras DNA. Med hjälp av elektroforesen kan vi då ta reda på vilken som har gjort mordet. De här DNA-molekylerna vi har hittat och det DNA vi hittar på brottsplatsen, alltså både de misstänkta DNA och DNA på brottsplatsen, utsätts för ett enzym som man kallar för ett restriktionsenzym. Det här enzymet kommer att klippa DNA på specifika sekvenser. Och eftersom att olika människor har olika typer av DNA, deras kvävebaser finns i en viss följd, så kommer de här DNA-molekylerna att klippas på olika ställen och får därför olika storlek helt enkelt. Man kallar dessa för fragment, DNA-fragment. Och de här kommer vara olika stora eftersom de här klipper upp på en specifik sekvens. I det här elektroreskärlet vi ser här, jag har lagt upp en liten bild, som består då av lite olika. Men kärlet är ju den själva grejen vi ser här som är runt. Här har vi en gel, som är det här. Och i det här kärlet gjuter man då en gel. Och så gör man också små gropar. Och det är de här groparna som man också kallar för brunnar som man sätter i sina DNA-prover. Runt omkring gelen så tillsätter vi en buffert som är egentligen en vätska full med elektrolyter. Och så sätter vi på en ström. Det som kommer hända här är att strömmen kommer gå från denna riktningen till denna riktningen. Våra DNA-molekyler har också en laddning vilket gör att de kommer att följa med strömmen. Men det finns ett orosmoment på den här himlen. Det är nämligen så att den här genen kan liknas som en tät djungel. Och DNA-molekylerna kan vara som något som tar sig igenom djungeln. Eftersom att det här är en tät djungel så kommer de stora DNA-molekylerna att ha svårt att ta sig igenom. Medan de mindre kommer gå lite lättare igenom. Det betyder att när vi bryter strömmen efter en speciell tid så kommer de olika DNA-proverna, som är olika, att ha vandrat olika långt igenom agarosgelen. Och vilket betyder att vi kan alltså separera dem med hjälp av storlek. Vi kan också titta på rörelsemönstret. Den DNA-molekyl som har gått lika långt från de misstänkta som den jämfört med det vi hittar på brottsplatsen tillhör då sannolikt mördaren. Så man kan alltså titta på DNA-molekylernas storlek och separera dem. Och det gör man i den här elektroforesen.
Den tredje varianten av en kvalitativ analys som jag tänkte förklara är kromatografi. Kromatografi är egentligen en samlingsnamn för flera olika typer av metoder. Vi har gaskromatografi, vi har papperskromatografi och vi har tunnskiktskromatografi. Här tänker jag typ principen för hur det fungerar. Alla de här har ett gemensamt syfte. Därför vi separerar delarna från helheten för att kunna göra en analys. I en kromatografi finns det alltid en mobil fas och en stationär fas. Själva faran kan man likna som att man skulle gå vid en gata där det fanns affärer. Olika människor har olika intressen för olika saker och kommer därför vilja gå in i olika affärer och stanna där olika länge beroende på många affärer vi har. Så där vi kommer bilden riktigt upp här. Så har vi det här som är ett D. Då har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det betyder djuraffärer. Sen har vi 4S. Det betyder sportaffärer. I den här delen här har vi släppt av en bunke med folk. Och de här ska nu gå igenom gatan att hamna på den här sidan. Så här är målet här borta. Vissa av de här människorna är varken intresserade av djur eller sport och kommer därför snabbt att ta sig igenom och hamna i mål på andra sidan här. Några andra av de här människorna är kanske intresserade av sport men inte djur och kommer därför att komma ut som nummer två, för det finns 1, 2, 3, 4 stycken sportaffärer att gå in i och titta innan man kommer till målet. Det finns några som är bara intresserade av djur men inte sport och då kommer de att komma som tredje grupp. 1, 2, 3, 4, 5, 6 djuraffärer, så de tar lite längre tid på sig att gå igenom. Och sen har vi de som gillar både djur och sport och de kommer då komma sist. Om man nu tittar, det här är ju ett vardagsnära exempel på hur det fungerar. Men det vi egentligen har här är ju våra prover, vårt ämne eller vår blandning av ämnen. Och den ska då ta sig igenom en kolonn eller något annat från ena sidan till andra sidan. De här affärerna som finns här är de stationära fasen. Man kan säga att våra prover gillar stationära fasen olika mycket beroende på vilken kromatografimetod man använder. Det kan vara polaritet, det kan vara löslighet och så vidare. Men det som är viktigt här är att vissa delar av provet kommer man vilja gå igenom snabbt och andra kommer stanna kvar lite längre. Och det helt enkelt beror på hur mycket de attraheras till den stationära fasen. Själva flödet från den här sidan till denna sidan kan då signaleras som den mobila fasen. Och är den som då drar med sig proverna i en viss riktning. Vilket gör att de kommer inte att wobbla fram och tillbaka utan de har ett resultat att röra sig från ena sidan till andra sidan. Och ju starkare de fäster in till den stationära fasen, desto längre tid tar de att ta sig igenom. Och det är det här man gör i en kromatografi. Man tittar på hur snabbt olika ämnen tar sig igenom och kan då separera dem. Till exempel av hänsyn till polaritet. De här tre exemplen jag gick igenom är alltså tre exempel på kvalitativa kemiska analyser. Vilka genom reagens, elektrofores och kromatografi. Tack för att ni tittade.